Symbolnummer för engelsk motståndskraft under slaget om England. Många överdriver egentligen lite grann den här betydelsen av Spitfire. Men det är fantastiskt. De där elitformade vingarna och en stark motor gjorde de mycket, mycket användbar i luftstrider. Ska man ta just det där omslaget på England och vad det hade för betydelse där, så hade till exempel Hurricane minst lika stor betydelse. Och under det fortsatta kriget sedan så kom det ju fram andra konkurrenter också som då naturligtvis toppades utav Mustang till exempel. Och Mustangen blev ju en bra maskin som den fick den här typen av motor som satt i Spitfire. Alltså en Rolls Royce Hornet-motor. En toppcylindrig motor med enorm kapacitet egentligen. Och både på hög höjd och låg höjd så fungerar den bra. Och var en maskin i Spitfire, i Mustangen, i Lancaster, bombaren alltså med fyra stycken så här tolvcylindriga motorer i, och det fanns säkert i flera andra maskiner också. Kartmässigt så i de utvecklade versionerna, det finns alltså olika maknummer, olika utvecklingsstadier för Spitfire under kriget. Och det vanligaste typen var Mark 5. Men det fanns alltså väldigt många andra typer. Och här i Sverige kom vi också att efter kriget ha Spitfire i form av en mission som var specialinriktad på spaning och fotografering och höghöjdsflygning som fanns på F11 nere i Nyköpingsområdet. Kortmässigt så var Spitfire i fullt i klass med Kremstad under andra världskriget och allra första tiden efteråt. Men jetmaskinerna stod ju ut alla så här 600-700 kilometers maskiner. Vänta, jag gjorde till exempel 800 kilometer i timmen. De flög naturligtvis då ifrån Spitfire. Som ni ser så är det en mätbar maskin. Ja, inte mer än så många. Som har satsat på mot den mörka målet, jag ser den inte. Mustang och Spitfire. Vi lägger en tacksam tanke att vi återigen kan få se och höra Rolls-Royce-motorerna. Det kommer att zebra i målen, men skit i det, på duken. Vi saknar gul kalle, det vill säga den Mustangen som vi hade tidigare här. Kör ner sommar nu, så jag kan hitta den. Se till om du ser en massa vatten. Nu tar jag den här på, att den åker in och ut. Ja. Nej, den åker in. Är det någonstans? Är det? Nu ska jag försöka få den. Bara mot blåa. Det här är bra, den kan jag flyga bort. Låt den försvinna. Ja, där.
Ser du om det är några droppar på? Ja. Nu kommer den vända här. Jo. Kanske spela in dem. Jag vet inte det. Vad skojigt. Skräm mig inte sådär. Fan Rille, du är avskedad. Titta en sista gång vattendroppar. Det föll en massa droppar som är... Ja, det är lugnt. Lugnt? Ja. Nu ska jag ta den när den kommer här. Ja, men nu ska den väl landa va? Nej, det får den inte göra redan. Det är ju för tidigt. Shit, vad tidigt det sådana var. Jag tror den ska landa. Den flög inte mer än 10 minuter. Frågan om vi fick bilden alltså. Tror den landar. Jävla bäst. Ska vi gå bort hit då? Ja. Ser vi någonstans där? Den har slagit, den har gått ner. Jag försöker hitta den bara, vem var den? Där. Där. Ja, var det. Go my beauty. Här. Den ska nog tillbaks där den stod. Jävlar vad det regnar på oss. Det börjar folk på tror jag. Det börjar regna. Med de här vet du, rökshowen med Skycatten. Fick du med någon rök i bilden? Ja, mål, jo, det fick jag faktiskt. Det fick jag. Ja, bra. Tänkte på det. Ja, nu är den där igen. Jo, för den åkte förbi när jag stod och tittade på. Jag filmade märket. Så var det lite himmel ovanför. Körde du lite skakig kamera, jag rör den fram och tillbaka. Alla möjliga olika. Var det rakt från sidan eller var det snett? Så lite snett från sidan. Ja, så att den är liksom den är inte rakt vinkel. Det är inte, alltså jag sitter på marken. Så det är lite underifrån och lite snett från sidan. Men det är ju inte riktigt så snett från sidan eller underifrån som det skulle vara om man låg på marken. Men, på riktigt, men... Där kommer de då. Hans hjälm är ju modern. Då kan vi... Thank you.
Det är en ganska snygg bild det här. Här då. Där är det. Så bara... Man måste ju klippa innan ni kommer dit. Där kan man klippa den. Den är... Skön där du darrar med kameran. Försök kolla på märket hela tiden, men darrar så mycket nu. Får jag ta? Ja. Får jag se. Det är uppe i grästrån. Ska vara så här snabb? Typ bara inblicks i ansiktet. Ja, men du, alltså att komma...